se lite illa sådär och jag glömde ju glasögonen här i morse. Ja, vem är jag då? Janke Marinoni, det är jag. 52 år gammal, anställd som projektchef Skanska väg och anläggning, distrikt Birka i Stockholm. Jobbar idag som produktionschef ute på Barkarbystaden 2. Här ser vi en översiktsbild över Barkarbystaden 2. Vi ska tillsammans med Järfälla kommun i ett samverkansprojekt uppföra en ny stadsdel i storleken av Karlskoga med cirka 30 000 nya invånare. Och varför står jag inför er här idag då? Ja, jag är här idag först och främst för att jag blivit nominerad av en arbetsmiljösamordnare som sitter på vårt projekt delvis vid namn Mikael Engelberg. Och samt för att jag har uppmärksammats av er då. Jag är en av flera basur i det här projektet, vilket kan tyckas lite märkligt, men det handlar egentligen om att Järfälla kommun bygger en stad i balans, där man säljer kvartersmark för att få loss pengar för att kunna bygga vidare. Idealet hade ju varit att vi hade fått komma dit, gjort våra jobb med infrastruktur innan man släpper in byggherrar. Och dessa resulterar ju att vi får in ett antal aktörer som vill bygga sina kvarter samtidigt då, som vi inför den här infrastrukturen. Och det är ju inte ett önskvärt scenario i ett arbetsmiljöperspektiv. Här ser vi då ett ortofoto eller en översiktsbild, mycket som vi jobbar med för att beskriva då för alla olika aktörer på arbetsplatsen. Ja, en form av en APD-plan över Barkarbystaden 2. Och den här, i dagsläget så inhyser vi då Skanska väg och anläggning distrikt Birka som utför infrastruktur. Vi har Skanska Infra som bygger parkeringshus samt brodelar. Vi har ett lettiskt bolag vid namn Kaunotilta som bygger bron över E18, Veddestabron. Och vi har då bland annat Atrium Ljungberg som i ett kvarter bygger Bas Barkarby som ska inhysa en skola. Vi har Skanska Hus som har startat upp grundläggningsarbeten i kvarter 6 för uppförande av bostäder. Vi har Slätte som kommer att komma in nu och göra samma sak i kvarter 4. Och vi har Skanska väg och anläggning i distrikt Stockholm som utför betongarbeten för biobäddar, lokalgatubroar och så vidare. Vi har Skanska grundläggning som utför pålningsarbeten. AF Bygg som bygger en pumpstation för hela Barkarbystaden. Underentreprenörer som utför omfattande arbete med KC. Det är KC-pelare för markförstärkning. Det är mikrotunnelarbeten. Det är styrd borrning, olika spontkonstruktioner, fjärrvärme, sopsug. I dagsläget är vi ett par hundra medarbetare, men efter årsskiftet så kommer vi komma upp i 500 och ytterligare ett år senare är vi väl runt 1 000 aktörer här i området. Vi har 5 byggkranar, tunga lyft i dagsläget då, 50-tal lastbilar, tunga transporter. Vi arbetar dessutom i en extremt problematisk miljö gällande markföroreningar som ställer stora krav. Det är stora saneringsvolymer som ska in och ut på arbetsplatsen med hänsyn till tredje man. Det är geotekniska utmaningar som kräver expertkompetens. Jag har aldrig varit på ett sämre område att arbeta hållfasthetsmässigt. Går man ut med grävmaskin på fel ställe, då sjunker man 14 meter. Vad har format mig till den jag är då? Yrkesmässigt idag. Min resa inom byggbranschen startade, som ni ser på bilden, den 15 juni. Eller den startade den i juni då i 84 på bygg- och anläggningsprogrammets tvååriga gymnasielinje. Min första riktiga kontakt i byggbranschen var, som ni ser på bilden, den 15 juni 86. Jag hade fått jobb direkt efter skolan, startat som snickare, som lärling. Kommer ut på den här arbetsplatsen i en liten ort i Mellansverige som heter Kolsva. Och jag får i uppdrag att gå upp på det här taket och fästa ett snöräcke. Och min första tanke var, för det fanns inga ställningar, det såg ut så här. Jag skulle sätta ett snöräcke i takfoten.
och tänkte, finns det någon rep här? Sa jag till arbetsledaren. Och jag fick det svaret som ni ser där, lärlingsjävel, du kan tugga luft eller försvinna. Jag klättrade ut genom min vindslucka, tog några stapplande steg, klev på sidan om en takstol, ramlade rakt genom taket, skar mig ganska allvarligt. Jag slog mig ganska rejält, fick uppsöka sjukhus, vart väl kvar där och fick sy och plåstras om. Självupplevda historier kring lik det här skulle jag kunna skriva en bok om. Hur jag själv utsatt både mig själv samt andra för ren livsfara. Samt jag sett andra utföra arbetsmomentsituationer som av ren tur inte har blivit en dödssiffra i statistiken. Jag säger ofta nu för tiden att jag idag arbetar för ett av världens bästa företag. Det jag specifikt menar är att när man kommer till arbetsmiljö så har vi en vd som uttryckligen säger att ett människoliv går inte att värdera i pengar. Stärkt med detta budskap i ryggen samt med Skanskas värderingar, vi arbetar säkert inte alls. Vi går inte förbi utan att reagera om vi ser någon agera riskfullt. Det har gett mig samt alla mina kollegor från högsta ledning till yrkesarbetare samt underentreprenörer mandatet att välja vår arbetsmiljö. Det är upp till alla och en var att välja sin arbetsmiljö. Och för mig är valet ganska enkelt. Jag vill komma hem till min familj varje dag. Jag vill inte att jag eller mina kollegor ska bli en siffra i statistiken. Jag vill inte bli den som får ringa ett samtal till anhöriga. Jag önskar att jag för alltid skulle slippa hålla i våra globala säkerhetsstopp som vi har världen över när det sker en dödsolycka på Skanskas arbetsplatser. Säkerhetsstoppen hålls för att hedra den som avlidit samt deras anhöriga samt för att öka förståelsen, kunskapen och engagemanget för säkerheten på våra arbetsplatser. Det senaste säkerhetsstoppet genomförde jag den 11 augusti 2020. Jean-Marie Sem, 41 år, en kollega från USA som jag aldrig har träffat. Men det tar oerhört på mig personligen att genomföra dessa stopp. Det är ett misslyckande att någon ska bara sätta livet till eller skada sig på en arbetsplats. Oftast handlar det om utförda riskbedömningar, avsaknad eller ej reviderade arbetsberedningar. Min övertygelse är att oavsett hur många arbetsberedningar eller riskbedömningar jag eller någon annan gör, hur många arbetsmiljöforum man med kopplade dokument, allt ifrån kransamordningsmöten, krav på skyddsutrustning, arbetsmiljöverkets förordningar, så handlar mycket om attityder. Det är en restprodukt från den machokultur som tidigare format byggbranschen och som finns kvar. Något som har pågått i massor av årtionden. Mycket har gjorts idag för förändringar samt förbättringar. Men vi har ännu en lång väg att gå innan vi kommer att kunna hoppas på en nollvision gällande skador, olyckor och att kunna hålla rent kroppsligt ett helt yrkesliv. Det pratas mycket om att det handlar om pengar. Givetvis handlar mycket om pengar. Men jag är övertygad om att det handlar om attityder. Alla som har tillbud eller olyckor på sina arbetsplatser vet hur mycket tid samt energi det läggs på utredningar samt rapporter, stilleståndskostnader, sjukskrivningar med sjukfrånvaro, psykosociala faktorer som påverkar arbetsmiljön med mera. Detta törs jag påstå är en större kostnadsfaktor än att främja en god arbetsmiljö. Men från och fram i detta arbete så måste vi våga bryta den machokultur som ofta råder. Det krävs modiga ledare. Med modiga ledare så menar jag att det är alla och allas envars ansvar att säga ifrån. Jag har sedan 2017 hållit 10-tal Global Safety Stand-downs på mina arbetsplatser. Där bitvis har fragmentariska minnesbilder av de kollegor som omkommit. Jag kommer tyvärr att behöva hålla ett nytt. Datumet är inte satt ännu då vi ska hedra den 41-åriga Libor Neumeier. Samt hans anhöriga. Libor förolyckas den 21 augusti 2020 på ett järnvägsprojekt i Tjeckoslovakien. Jean-Marie Assem samt Libor Neumeier är snart bara statistik. De är falnade minnen av stor skara människor som förolyckas på en arbetsplats årligen. Cirka en människa i veckan kommer aldrig hem från sitt arbete på arbetsplatser i Sverige. 49 människor dog 2019.
min resa kunde ha slutat 15 juni 86. Förlåt. Svensk Betong är stolt sponsor till Arbetsmiljöpriset.